Välkommen till slottets fantastiska raster. Vi ses på skolgården. Hej, nu ska vi köra älgjakten. I älgjakten finns det tre olika läger. Det finns älgar, det finns skog och det finns jägare. När lekledaren säger till vänder sig älgarna om och bestämmer vad de vill ha för någonting. Om de vill ha mat, då sätter de händerna för magen. Om de vill ha vatten så tar de händerna för munnen. Och om de vill ha skydd, då har de händerna över huvudet. Skogen vänder sig också om och väljer samma sak. Om de ska vara mat, vatten eller skydd. Älgarna ska då springa över och har de till exempel valt mat, då ska de välja en skog som också är mat. Då krokar man arm och så går man över till sin sida. Då blir den som har varit skog älg. Är det så att man inte hittar samma som man själv har valt, alltså om man har valt skydd men inte hittar någon som är skydd, måste älgen fortfarande springa över och sen springa tillbaka. Och som ni ser, det är en jägare som står och försöker pricka älgarna. Blir man prickad så blir man skog. Så, vi repeterar. Älgarna ska springa över för att hitta mat, vatten eller skydd. Hittar de det krokar man an och så springer man tillbaka. Men jägaren kan ta en och då blir man skog. Kom, så leker vi.